Välkommen till den här presentationen som ingår i en serie där vi visar exempel på hur man kan konstruera, dokumentera och tillverka med hjälp av Topsolid Wood och Woodcam. Som exempel genom serien har vi använt det här ståbordet som vi har konstruerat fram till det här skedet. I det här läget så har vi alla detaljer namngivna med materialegenskaper med mera. Kikar vi i vår lista på detaljer här så ser vi alla namn. Går man in på en detalj och kollar egenskaperna så kan vi se, vi kan styra benämningen, även en massa andra egenskaper. Vi ser dimensionerna, även kaptillägg, material, eventuella ytbehandlingar med mera. Allt det här är information som vi sen kan väldigt automatiskt visa på ritningar och i kapnoter. Vi ska börja med då att göra en ritning på hela den här konstruktionen. Vi har tidigare gjort detaljritning på toppskivan så vi har sett hur det fungerar. Nu ska vi ta in och göra en sammanställningsritning på hela konstruktionen egentligen. Så att jag öppnar en ritningsblankett, en A3 med skala 1-10. Då har vi den där. Här har vi då precis som tidigare att vi väljer funktioner i vänsterkanten och vi får då i det här fallet väljer vi vyer och har funktionerna för vyer här. Jag ska skapa en huvudvy ifrån min konstruktion och då får jag upp ett formulär där jag styr innehållet på ritningen eller i den här huvudvyn och jag kan då justera runt vilken orientering ska jag ha i min huvudvy. Jag börjar med rakt framifrån. Jag har inställningar för linjetyper, skalor, färger med mera. Sitter här. Allt det här är sånt man kan komma tillbaka till senare och ändra om man vill göra det. Så jag bekräftar den där. Det som också sker nu direkt ser vi att vi får en kapnota som fylls. Tack vare att den här blanketten är förberedd med en kapnota och börjar jag lyfta in detaljer från en konstruktion så kommer de automatiskt med. Med informationen som är satt på de olika parterna. Jag placerar min huvudvy där. Då kan jag väldigt snabbt och enkelt skapa sidovyer. Även byta linjetyper så skulle jag för nästa vy vilja ha så att den visar skymda linjer. Så aktiverar jag det. Bekräftar att jag vill ha en sidovy. Och där jag placerar markören sätter jag min vy. Så sätter vi en sidovy där. Jag vill ha ytterligare en vy så jag bekräftar det. Sätter vi den här. Så. Och då ser vi i den här vyn som vi har här att vi då har fått skymda linjer. Vill jag inte ha det så kan jag lätt modifiera vyn efterhand och helt enkelt stänga av det på det här viset. Så egenskaperna för en vy är väldigt enkelt att ändra. Den här kapnoten som vi har här nere. Här har vi då information som vi har angett i 3D-konstruktionen. Så vi säger att 3D är det som styr. Det är där vi sätter in så mycket information som möjligt. Och sen så använder vi det på ritningar. Vi ser benämningen på alla detaljer som vi har gett. Antalet. Skulle vi ändra någonting i 3D-konstruktionen så att antalet ändrar sig här så kommer den här att uppdateras. Vi har material, ytbehandlingar, längd, bredd, tjocklekar och även kapmått då. De här tabellerna baserar sig på mallar som man gör. Det finns en hel mängd med parametrar och egenskaper som man kan välja att presentera i kolumner i tabeller. Vi har även en kolumn här längst ut till vänster som är index, alltså partnummer eller positionsnummer i listan. Och då kan man göra på lite olika sätt för att få in dem. Man går in bland funktionen här för listor. Man kan då ta en indexballong, eller positionsballong. Klickar jag på en detalj så får vi ballongen direkt liggande utanför vyn. Klickar vi på en detalj till så får vi den. Den räknar upp. Väljer vi en annan vy så får vi givetvis med dem också. Och det som sker om man tittar i tabellen här så fyller den in numreringen på det där viset. Så att på det här sättet kan man då helt manuellt placera ut sina ballonger. Nu kommer jag ångra det. Så jag kommer tillbaka till utgångsläget utan några positionsnummer alls.
kommer istället att använda den här funktionen som heter Automatic Boom Index. Pekar jag på en vy så lägger den automatiskt ut ballongerna i kanten på vyn. Jag får en rapport här nere som säger att vi har två detaljer utan index. Och det betyder att det är saker som inte den kan se i vyn, de är inte synliga. Och det är centrumtapparna och kopplingsbeslagen, vilket jag också kan se i tabellen här. De har inte fått något positionsnummer. Säg att jag vill hantera dem på ett annat sätt. Man kan även skapa filter som automatiskt filtrerar bort så att jag kan få köpa komponenter i en lista, egentillverkare till en annan lista och så vidare. Säg att jag vill i det här fallet helt enkelt inte ha dem med. Så då kan jag gå in och göra en manuell modifiering där jag helt enkelt avmarkerar de raderna. Så är de inte med. Så då har vi inga luckor i tabellen alls på det där viset. Vi spar den här ritningen på det där viset. Nu tänkte jag ska kika lite grann på hur man då kan göra sprängskisser också. Så att jag helt enkelt stänger det här dokumentet. Så vi kommer tillbaka till vår 3D-konstruktion. För att göra sprängskisser då gör man först en sprängning till ett 3D-dokument. Då gör man det med en funktion här. Där jag då väljer vilken konstruktion jag ska utgå ifrån. Sprängningen sker till ett nytt dokument som då är associativt länkat. Så ändrar jag konstruktionen så kommer att uppdateras i sprängningen också. Jag väljer vilken typ av sprängning jag vill ha. Lite inställningar. Då får vi en grundpositionering så här av detaljerna. Då kan jag här välja att justera dem så att det kommer att se visuellt bättre ut på ritningen. Så att jag vill lyfta upp den här lite grann för den skymmer kopplingsbeslagen där. Jag vill lyfta ner eller flytta ner bottenskivan lite grann. Jag flyttar då i den här röda pilens riktning. Vill jag då flytta den så att jag vill ta referens till den här sidan istället. Och så vill jag flytta ut den. Och vi vill även flytta den här. Sådär någonting. Har vi ett läge som vi tycker ser bättre ut och ska passa på ritningen. Jag spar då det här dokumentet. Mitt sprängningsdokument. Återigen skapar en ny ritning ifrån min blankett, eller min mall. Och väljer att skapa en huvudvy ifrån mitt dokument där exploderingen ligger, eller sprängningen ligger. Nu vill jag ha en lite sned isometrisk vy på den där för att presentera det där. Jag ska räcka med en vy för att presentera det, tänkte jag. Det jag gör då är att jag byter till det dokumentet så här. Och med markören här, helt enkelt klickar här på sidan. Då fångar jag den orientering som jag har ställt in här själv. Den fångar jag och använder på ritningen. Så bekräftar jag det, kommer jag tillbaka till ritningen. Sådär. Vi ser att den här tabellen fyller sig automatiskt. Om man inte har en sån liggande där, tänkte jag skulle visa det, så tar jag helt enkelt bort den. Om vi inte har det så har vi funktionen för att lägga in kapnoter eller tabeller, stycklister som man säger i metallbranschen. Baserar sig på mallar. Jag väljer en mall som jag vill använda här. Och väljer vyn som jag ska utgå från och positionen på. Av tabellen. Så där. Så har vi en sån. Ligger precis på samma sätt där. Och precis som vi gjorde i det föregående dokumentet så kommer vi att använda den här Automatic Boom Index för att lägga ut positionsballonger. Som nu hittar alla komponenter för att nu de är synliga i vyn. Och vi får allting med i listan på det här viset. Nu tänkte jag att det kunde vara trevligt även med en liten 3D-vy av hela konstruktionen liggande lite snyggt här som då visar hela konstruktionen sammansatt. Så jag lägger dit ytterligare en huvudvy. Utgår ifrån det andra dokumentet där själva grundkonstruktionen ligger. Likadant där så kommer jag att vilja fånga den orienteringen. Här aktiverar jag Shading View så att vi får en vy där vi ser material, de färger som är valda, de material som är valt. Så kan det här vara ett trevligt sätt att visa konstruktionen på det här viset. Och vi spar även den här ritningen. Så.
En annan sak som man också då så kan vara användbart att göra ifrån både från ritningar och 3D-dokument egentligen, det är att spara 3D-PDF-er, som är ett smidigt sätt att kommunicera med folk utanför, även inom företaget, men folk som inte har TopSolid och behöver kunna titta på ritningar. Det är så enkelt som att man bara väljer spara som, och så väljer man att vi ska spara en PDF 3D. Vi säger okej. Jag vill spara hela dokumentet. Vi får ytterligare en fråga här. Vilken vy ska vara 3D-vy? Det är ju nämligen så att Acrobat eller Adobe har stöd för 3D-vyer. Men jag väljer den här vyn. Så har jag nu sparat min PDF-fil. Vi kan den här vägen nå den och att öppna den igen. Jag bara säger att visa alla filer här. Så har vi den ligger här. Och säger att jag vill öppna den med Adobe Reader. Så har vi ritningen ligger här med 3D-vyn som är fullt roterbar här. Vi kan rotera, zooma med mera. Det finns även en, man kan tända ett modellträd. Här ligger alla benämningar med. Vi kan den här vägen gå in och börja släcka bort saker i konstruktionen för att lättare kunna titta in och se vad som se detaljerna i vyn på det här viset. Så det är inte alls en dum historia. Väldigt populärt. Så stänger man den på det här viset. Så, det där var allt jag tänkte visa i det här avsnittet. Det kommer mera, så att kika gärna in igen. Och tack för att ni tittade. Hej så länge.